I Sundsvall har vi pekat ut målet 5 000 nya jobb till 2030. Och bakgrunden till att vi har lyft det här målet är att vi behöver skapa mer tillväxt i vår region. Och fler människor som arbetar innebär också ökade skatteintäkter så vi tillsammans kan utveckla vår gemensamma välfärd. Och vi befinner oss i en spännande tid när världens blickar riktas mot vår del av landet. De senaste åren så har det skett stora investeringar för att möta den gröna klimatomställningen i Norrbotten, i Västerbotten och nu också i Västernorrland. I Alby så planeras det för vätgas, i Långsele miljövänlig flygbränsle och i Sundsvall så återvinner Renewcell gamla textilier. Tillsammans med Timrå arbetar vi för att utveckla Torsboda för att kunna ta emot en riktigt stor industrietablering. Och en stor industrietablering skulle innebära nytt kapital till vår region som skapar ännu bättre förutsättningar för vårt lokala näringsliv att utvecklas. Etableringar är viktiga, men vårt befintliga näringsliv är minst lika viktigt. Och här vet jag att många företag befinner sig i en spännande tillväxtresa. Och jag hoppas att vi kan få möjlighet att synliggöra allt det arbete som pågår. Så om ni går in på kommunens hemsida och registrerar hur många nya jobb som ni är med och skapar, hur många nya personer som ni anställer, så kan vi synliggöra alla som bidrar till att vi ska nå målet 5 000 nya jobb. För det är tillsammans som vi utvecklar Sundsvall.